På nästa anhalt i Skara finns en man som för 100 000 kan åta sig att marknadsföra Moderaternas politik till valet 88. Inget ubåtssnack, inget borgerligt käbbel, inte så stel partiledare. Bert Karlssons recept är enkelt. Jag skulle ju kunna fresta med ett sångpålägg om du vill känna på det. Det är annat än vilka leksaksbilar där. Nej, jag kan inte sjunga. Alltså, senast jag sjöng jag på nattklubb i Tokyo, My Way av Frank Sinatra, men det var högst inofficiellt. Alltså. Och så började väg in i studion med vetskap om att till och med Bert Karlsson spelat in en skiva och norske högerledaren Kåre Willoch förlorat ett kommunalval det året han sjöng i norsk radio. Så kommunicerar vi via mikrofonen. Fyra bugg och en Coca-Cola, av sommar och romantik. Du lever och vill du dansa, våga skratta, våga. Det är fel det här. Det är jättebra, tack så mycket. Kom in! Ja, Carl Bildt, jag hoppas att Moderaternas valapparat är mer välstämd än din stämma hos Bert Karlsson. Ja. Det hoppas jag också, för skulle den vara lika falsk så går det alldeles åt pipan.